På Historiska museet valde just den här skannen är för att den är speciellt framtagen för att skanna konst och känsliga dokument. Den lämpar sig därför utmärkt för de här ritningarna som är från 1700-talet och mycket känsliga. Till skillnad från exempelvis en rullskanner vidrör den här skannen aldrig ritningarna direkt utan filmar av med en viss distans och de behöver därför aldrig riskera att bli förstörda. Ritningarna innehåller mycket fina detaljer och man kan se att de tunna linjerna kommer fram till 100%.